Välkomna till Spooky November. Ni ser, Spooky Month fortsätter i november. Yes. Bara välkomna er till Spooky November 2025. Än har inte oktobervideorna gjorts, så det fortsätter Spooky November. Yes. I dagens video sitter vi här i det mörka rummet. Det är 1 november när den här videon kommer upp. Yes. Jag sitter här i mörkret. Och det ska vara lite otäckt. Ja. Men vi ses en annan gång. Ja. Ni trodde ni skulle komma undan från Spooky Month. Nej.